16 augusti på morgonen. Vi ska smyga ut på första berget. Precis som förra året, jag och Fritz. Då lyckades vi locka in några bockar på den här marken. Men vi sköt ingen för vi tyckte de var lite små. Skulle hälla unga rättare sagt. Får vi se om de har vuxit till sig. Och så att okej, kör vi, får vi se. När vi är på väg fram mot vårt första lockpass står där plötsligt en bock och tittar på oss. Jag ser honom bra i kameran, men Fritz kan inte få ett fritt skottfält för vetet. Det är en liten kulle framför oss, eller mellan oss rättare sagt. Så nu gäller det att försöka locka upp honom till ett bättre läge. Men han är skeptisk eftersom han har sett oss innan. Och det tyder ju på att det här är en äldre bock som är lite mer rutinerad och inte så lätt lurad. Vi har istället fått en nyfiken ungbock på halsen som är desto mer intresserad av vad vi håller på med. Han står ungefär 40 meter ifrån oss. Den gamle bocken stod väl ungefär på 80-90 kanske. Ja, den gamle bocken var ju tyvärr helt ointresserad. Till slut så ber han sig av så vi kan fortsätta framåt, men vi hinner inte så långt. Han var det som sprang över vägen. Det där är ingen bock som står där i alla fall. Det är ju alltid trevligt att jaga i vilttäta marker. Samtidigt så är det en utmaning för att man vill ju inte stöta de här djuren som man inte tänkt man ska jaga för dagen. Så att de förvarnar de djuren som man är ute efter. Så man får ta det lugnt och försiktigt och låta dem hoppa undan utan att de ska börja varningsskälla och så vidare. Vi hinner inte ens fram till vårt tilltänkta lockställe förrän vi har ytterligare en bock framför oss på en kanske 500-600 meters håll. Vi kan inte se riktigt vad det är för något. Vi kan bara se att det är en bock, så vi ska prova att locka och se vad som händer. Men han hör tydligen dåligt för han bryr sig inte om våra förföriska lockrop. Inte det minsta lilla faktiskt. Vi har varit igång en kvart och vi har haft minst 3 olika bockar. Vi har sett 4 men den ena är förmodligen samma. Och det är lite illavarslande här att de gamla bockarna verkar vara rätt ointresserade. Vi gör ett nytt försök på lite närmare håll på samma bock igen men... Han verkar mest intresserad av sin mat. Han får komma till och intressera. Jo, det verkar som de har litet uppehåll i brunsterna. När han väl kommer lite närmare, vilket inte beror på att han är intresserad av vårt lockande utan mer att maten är på det här hållet, så kan vi konstatera att det är en ungbock som ska sparas den också. Så vi provar att köra lite rävlock när vi ändå är på plats här och kommit upp lite hö, så vi kan se lite grann över nejden här. Får vi se om det händer något.
kört ett ställe här. Och vi har haft minst 3 bockar, kanske 4 olika. Det är ingen som vill skjuta. Jag lockar fris in en räv också på 130-140 meter. Men han visste inte riktigt om jag var med kameran. Rävar får man inte så många sekunder på sig. Framförallt inte när den kom ut precis där vi hade gått 5 minuter innan. Så ja, surt. Bockarna inte hela världen, men jag äter det. De kan man gräma sig över. Vi får dit och prova någon gång senare i höst på den. Ska vi upp på nya fält här och kolla. Se om det är någonting ute. Tyvärr verkar det inte vara någon riktigt tryck i brunsten. Ungbockar de kommer ju alltid, men de gamla bockarna verkar vara precis sådär. Vi får se. Kanske ändrar sig. Ja, det var kul att det verkar vara lite drag i brunsten i alla fall. Väter det är... Jag vet inte hur långt bort han kom ifrån. För att Fritz såg honom först, men han var väl kanske på 250-300 meter när jag såg honom. Han kom ju i full kareta in för att kolla upp det här. Men det är en typisk sparabock i mina ögon. En ung bock, han har en ung bockskropp, han har inga lite för korta horn. Men framförallt så har han inga sluttande rosenkransar. Så han får gå vidare. Men grannen tyckte tydligen att det var någon som inte skulle gå vidare. För han smält 3 skott i rask följd. Så var det rätt djur till. Men det var nog ett hondjur. Ja, det var ett hondjur. Det positiva är att de kommer på lock i alla fall. Det såg lite tråkigt ut där på förra passet. Det var ju... Det är en ungbock som kom, men de andra lite äldre bockarna, de går ju fullkomligt fanken i det. Men den här var på hugget. Jajamän. Så är det. Känns inte som att jag har så mycket kvar att göra här. Det är inte lönt att locka någon räv för det är så högt gräs. Vi bryter och vi omgrupperar till en annan jaktmark som ligger några mil söderut. För att prova lyckan där istället. Fritz såg de här djuren på en kilometer som har gått in på en 300 meter på dem. En liten bock så han ska inte skjutas. Men oavsett vilket så vill han inte komma på lock och det beror på att han står ju hos en get. Och vi kan ta ut det bäst vi vill för han vet vad han har men han vet inte vad han får hålla på sig. Så den enda chansen är att köra kidets kontaktläte för att dra in geten då. För att hon ska undersöka. Men så kommer han i släptåg. Men det funkar inte det heller. Så att, de får fortsätta där. På med vad de nu håller på med. Så går vi till ett annat ställe. Prova.
över samma bock. Stötte vi en bock när vi gick ut som låg i dikeskanterna. Så började locka när vi gick. Då stod det en bock på andra sidan och undrade om det är samma. Det kan vara två olika. Den ser lite större ut än när han upptäckte oss. Det börjar bli lite senare på dagen och det är ganska lugnt ute på fälterna, så vi bestämmer oss för att ge oss in i skogen för att se om skogsbockarna är på hugget. Nej, de är inte på hugget. De unga bockarnas... Jag såg bara på lång... Det är nästan parodi. Jag har lockat fjärde passet längs, gått längs en väg och sen lockade in mot kärrorna här. Och här sköt jag en medaljbock för ett par år sedan som jag lockat in någon dag innan de var lovliga. Jag såg precis på detta stället komma upp. I alla fall så höll på att locka här nu. Ja, jag vet inte om det kameran var på när jag tog mig lurarna och så liksom att, vad fan. Så tittade jag ner och han ju, jag vet inte hur fan han lyckas ta sig in på 60 meter utan vi har sett honom, men det gjorde han. Men en ung bock som ska sparas, vad heter det? Så det, jag har inte mage att skjuta en sån jättefin ung bock, men alltså han är tre år. Han behöver 2-3 år till, kommer han bli riktigt stor. Så att, så är det. Jag såg bara på långa horn och så gick han ju mask, så han var ju inne på 20 meter innan jag kunde se att han var så klen så han skulle skjutas. Klen i rosenstockarna alltså. Så är det med det. Nu är det dag 2 på bockjakten 2019. Går jag Fritz ute. Och vi hade 12 olika bockar. En del lockar vi in. Någon reagerar inte på locket och ja, så vidare, men unga bockar, jag har hittat en som vi vill komma åt, men som vi såg på morgonen så kom vi hem och tittade på filmen och tyckte att det där är en avskjutningsbock. Men vi kommer inte åt den på kvällen, så vi har hittat mycket bockar i alla fall. Så nu ska vi ta ett race här idag också, får vi se. Prova lite nya områden. Så får vi se hur det går. Jag tänkte vi ska börja här ute på fälterna innan vi går in i skogen. Vi lockar ett antal pass ute på fälterna utan att det händer någonting. Det verkar helt stendött.
Så vi ger oss in i skogen och fortsätter där och ungefär samma. Vi ser ingenting. Och när vi är som ja, med små lukna och på väg att ge upp. Ja, och du Fritz. Vad heter det? 13:e bocken, 8:e lockpasset för idag. Ja. Jag har 13 bockar på 2 dagar. Ja, ja. Idag och igår. Ja. Ja, idag det var trögt. Jättetrögt. Ja. Vi har ju kört, som sagt, vad står det, 8 lockpass nu på morgonen. Ja, detta är 8:e. Ja. Jag har nästan gett upp lite grann, men han... Ja, jag såg att du vände på huvudet och då var han väl kanske på en 70-80 meter. Ja, den kom verkligen. Så ville jag inte locka in honom ännu närmare för han hade kanske sett oss. Så bara vände honom lite grann några gånger. Så. Ja, den gick ju bakom antingen björkeslöj eller granar hela tiden. Ja, jag stod lite högre där så jag kunde ju se den. Ja. Lite bättre. Det kom så han inte la märke till mig för jag skulle ju horisont. Men ja. Ja. Ja, grattis. Tack. Det var väl här någonstans? Ja, du vet i fan. Han for ju runder här så in i helvete. Ja, han sprang fram och tillbaka hela tiden. Fan, han kunde komma in så långt utan vi såg honom alltså. Ja. Har du vattenkammat där nu när du ska prata här? Ja. Mm. Här ligger den. Det var faktiskt en... Tittar man lite snabbt på rosenkransarna här så är det ju, det här är ingen ung bock. Det skulle jag ju vilja ha till att den är, det är ju ingen jättebock men en jättefin trofé. Ja, absolut. Den var betydligt finare än vad jag trodde den var när den kom. Och förhoppningsvis en fin jaktupplevelse också. Ja, det var verkligen spännande. Jag har hållit på hur länge som helst nu och släppt en jäkla massa bockar. Men du hade lite bekymmer och... komma till skott. Ja, det var granar och björkslöj och grejer i vägen, men han var snäll. Han gick där och väntade på att han skulle ställa sig i en lucka. Så... Ja, jag kunde ju vända honom ett antal gånger när han var på väg därifrån.
Ja. Men jag ville inte ha upp honom för nära, för jag stod ju helt öppet. Alltså. Det fanns ju en gräns för innan han skulle se oss, eller mig i alla fall. Så, men så är det med det. Då så lite lågt hjärtskott förmodligen, tyckte det såg ut som. Ja, det kändes lite. Så lågt. Det är därför han har sprungit en bra bit. Och så en relativt hård kula också. En Norma Oryx kula som gör att den springer lite längre men lite mindre köttförstöring. Mm. Okej, okay. Så är det släpa. Bara släpa och dra och passa. Sen ska du ut på ett tag. Ja, vi får se.